Hörrni, vad är festligare än en flaska bubbel? Oh, det är champagne. Och vad är festligare än champagne? Jo, champagne rosé. Och det behöver inte alltid vara så jäkla dyrt. Här har vi Beaumont de Crayache champagne rosé som består av 10% rödvin, alla tre druvor, lättsamt och 239 spänn. Det är ju sommarens fynd, hörni. Det här ska ni beställa hem och dricka i sommar. Det är supergott, det är tillgängligt, det är okomplicerat, det är fruktigt, bärigt men ändå fin balans, syra. Bästa sällskapsdrycken, funkar såklart till mat, men det här är ju gott bara på terrassen med rätt sällskap. Skål!